Ska jag köra? Absolut, kör. Jag heter Emelie Sandström och jag går sista året på masterprogrammet i Malmö, på Malmö konsthögskola. Jag tecknar och arbetar med skulptur. Det betyder jättemycket för mig att ha fått det här stipendiet. Teckning var min ingång i konsten och det som fortfarande ligger till grund för allting som jag gör. Oavsett om det är skulptur eller installation så kommer teckningen alltid först. Det är min första separatutställning, så det är grymt att det är baserat i teckning. Utställningen heter Förnimmelsens portar. Det är hämtat ur William Blakes Äktenskapet mellan himmel och helvete. Här visar jag teckning som är resultatet utav mina studier av vad jag har sett om man gläntar på Förnimmelsens portar eller det som man annars upplever med sina ordinära sinnen. Jag är väl fascinerad av olika former av okkultism och religion egentligen. Allting som behandlar det som ligger i det fördolda. Det jag hoppas på nu när jag har den här stora teckningsutställningen och visar så mycket av mina arbeten är väl att folk kanske oavsett vad man känner till av det här kan se på det och drabbas av någon slags ja, men, igenkänning. Det är väl den ultimata bekräftelsen. När jag börjar teckna, alltså, när jag börjar på en teckning så vet jag ju, det är inte på måfå. Det är inte att jag börjar lite och sen blir det vad det blir, utan jag har ju oftast ett väldigt specifikt motiv. Men eftersom motivet som jag har inom mig är väldigt luddigt från början, eller är svårtillgängligt, och därför kan översättningen också bli väldigt svår. Så att på ett plan så har jag det väldigt tydligt, men jag kanske får göra 10 teckningar innan jag lyckas klämma ur mig en som faktiskt sitter. Och det jag känner, precis så här var det. Bilderna, eller tecknandet, fyller ju en dubbel funktion. Dels för att dokumentera eller fånga en känsla eller upplevelse eller någonting som jag har sett eller någonting som jag känner att jag måste fånga. Men också kan jag använda mig av bilderna att senare meditera på, stirra på i timtals för att försätta mig i det igen. Så det går runt där. På så sätt så fyller tecknandet flera funktioner för mig. Jag har fått låna Bror Hjorts gamla trasmattor till den här utställningen som är placerade framför en av teckningarna som jag själv använder, eller har använt mig av väldigt mycket i min egen ateljé, att meditera på. Så att nu är det fritt framför betraktaren också. Slå sig ner och göra samma sak.